Shitta och Skvinn kommer. Ska de komma här? Nej. Då har han gränsen till gå ut, eller hur? Lägg dig i den här sängen. De filmar. Oj, hur har du jobbat? Håll den här an. Stå här. Jag och Anton, vi ska träna någonting. Sätt dig och va? Okej, håll i vann. Inga här. Cool. Nej, inte handen. Släpp handen. Släpp handen, va? We go. Nej. Vänta, jag hämtar dig att göra här. Kom. Lite längre. Plus i detta. Mm-hmm.